good for you all. I know, you know, you have sun in your face, greens and blues mix in your eyes. Ja, den här låten heter Mars 2022. och den var den sista låten jag skrev till mitt gymnasiearbete, som var att jag skulle göra en liten EP typ med några låtar så här, fritt tema, eller jag hade inga, jag ville inte ha, så här, bestämma vad de skulle handla om innan, utan det fick bli som det blev. Så den, ja, den handlar typ om att ingenting spelar någon roll egentligen typ, och att man bara borde vänta ut saker. Ja, för då kommer de inte vara viktiga längre. Välkomna till musikproduktion och Studio A. Vi har ju fyra studios här. Och här är vi Klara som går musikproducent trea. Yes. I know, you know, you have sun. Och vad håller du på med? Jag håller på med ett projekt. Och jag har fått hjälp av några som också går i min klass till att spela in bas till exempel i låten. Av en som heter Theodor som går i min klass. Och sen har jag fått hjälp lite med syntarna i refrängen av Walter i min klass. Det är jag som sjunger. Ja, och har skrivit text. Ja. Grymt som vanligt. Jag har ju hört flera av dina låtar och du har ju ett sound och ett stil som du kör. Fantastiskt. Ja, tack. Har du något typ input på vad jag kan förbättra? Men vad skulle du göra då om jag inte var här nu? Vad skulle du hålla på och jobba med då? Alltså typ, då hade jag nog alltså jobbat lite med typ basen och pianot kanske. Se, alltså typ mixa basen, för den är helt omixad nu. Det tog, den här tog typ snabbast att skriva. Alltså för jag hade lyssnat på så här musik. Alltså jag tror att jag hade lyssnat på så här jätteskumma typ svenska, alltså så här lite jazz, gamla jazzlåtar på svenska typ. Och då blev jag inspirerad typ med texten, och sen så skrev jag den typ en kväll, men sen tog det väldigt lång tid att alltså mixa den och fixa med alla ljuden för att få till typ effekterna typ i refrängen som jag ville ha. Men typ en kväll, det är väldigt snabbt. Ja, alltså där la grunden, alltså idén typ. Alltså jag visste vad jag ville göra, men alltså sen tog det ju lång tid att få till det som jag hade tänkt i mitt huvud. Ja, alltså, det är det som är det svåra ofta. Mm. Så, ja. Ja, och sen så har jag jobbat på det lite hela tiden.